Har du funderat på hur vi gräver gravar på vintern när det är kallt ute och marken är frusen och det är tjäle? Jo, men det ska jag visa. Då lägger vi ut ett sånt här värmetråg. Just här så ska vi gräva ner en kista. Men vi har också såna här små tråg som vi lägger ut när det är urnsättningar. Och här ser man värmeslingorna. Och det är de som ger värmen. Så att då kommer det gå hur bra som helst att gräva. Och för att det här ska bli varmt nu då, då måste jag ju koppla in den här. Och det behöver jag ju göra minst 24 timmar innan. För att det ska hinna bli varmt. Värmen ska hinna gå ner i backen. Och är det riktigt fruset, då kanske jag till och med måste göra det 48 timmar innan. Nu ger vi den här lite ström. Sådär, nu kan vi gräva här imorgon.